Hej allihopa och välkomna till vlogg nummer 2. Intros rullar om 3, 2, 1. Tjena, det är jag som är Charlie Batman, välkommen till min vlogg. Det här är min vlogg. Det här är min vlogg. Det här är min vlogg. Och nu så börjar vi den om 3, 2, 1. Och ja. Hej allihopa, igen. Men vlogg nummer 2, vet inte vad det ska handla om. Ska nog se vart jag är. Jag är hos min farmor, det är allt jag vill se. Hej då, nej vad skoja. Jag kan bara visa er en liten snygg blick ut. Ja, visst var det snyggt? Ja, det är snyggt. Fast ni kan inte se det så bra. För att det är för ljust. Men där. Ser ni. Så. En till tackvideo kanske det ska vara. Men tack! Vi har 7 prenumeranter. Jag vet inte vilka som har prenumererat. Jag vet i alla fall 4. Men jag är glad att det är 7 som prenumererar på oss. Och det är bra det. Så, vi ses i nästa video. Den här var kort. Den var några minuter, men hej då!